En skönhet stiger fram. Den 14 i min kalender. Vad hon vill, vad hon kan, vad hon säger i en gång. Men det är det som händer den 14 i min kalender. Talade om främmande länder, om sin stora hemlighet. Hon visade sina händer natt, då stjärnorna bara blir fler och fler. Denna natt, ända tills månen går ner. Denna natt, då stjärnorna bara blir fler och fler. Denna natt, ända tills månen går ner. Tills månen.